Livă iau. Uft. Ia ne desume nu răsăm, domn seier. La gvisa, domn ar făt dati la tlida. Andra, uf! La gnu furalt, domn pie carpo. La chisculan, medan domn Andra fic otta șet bullar. Eu fic bora en. Du måste bli samma som man. Fattar du? Men alltså, jag vill inte bli man. Vadå jag vill inte bli man? Jag vet inte vem som gentvärtat dig. Jag vill inte bli man. Valle, jag har inte uppfostrat lejon. Jag har uppfostrat åsna. Haram att du säger så. Sista gången du kommer nära min åsna, din bä. Ja, jag fattar. Get the dude, snabbt! Get härifrån, din fucking svenne! Ej, bror, kolla ett lejon! Det där är en kattidiot. Men alltså, jag vill bli kung. En lejonkung. Jalla, vill du veta hur du blir ett lejon? Grejen är denna att om du vill bli ett lejon, du måste gå till orten. Bä! Vive mannes rätt.